Jag heter Daniel Kaplan och jag jobbar som Key Account Manager på Tele2 Företag. Men något som är väldigt roligt tycker jag är att se hur vi utvecklas tillsammans med kunderna. Till exempel så kan det vara att vi först bygger upp ett datanät tillsammans och sen ofta till exempel med hjälp av våra konsulter så börjar vi hjälpa till på säkerhetsområdet och verkligen är med på en kundresa som egentligen slutar någon helt annanstans än vad vi först började. Jag samarbetar med egentligen alla olika avdelningar inom Tele2 Företag. Men väldigt mycket med till exempel våra tekniska säljspecialister. De hjälper mig att ta fram konkreta förslag på lösningar till exempel inom säkerhetsområdet. De är anpassade för kundens speciella behov.